Pan. ¡Oh! Y toma, crumbla, crumbla. ¡Hilba! ¡Fuera el niño que estoy viendo! Mídame su shirt, ahí no sé, la vamos a pedir. Up in the clouds. Bla, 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 bla. ¡Ay, no, no, no! Fler videos får ta bort här vad det var kunna. Krånglar. Flera bra videos som blir förstörda av allt. Det funkar, det bara krånglar på arjonarna. Laddar. Fan! Nu glömde Lucky Wheel. Nu glömde Lucky Wheel också. Vad är då klockan? Jag hinner, det är för sig ingen idé. Jag glömde Lucky Wheel. Såklart, jag glömde att du gick också. Jag kan hinna idag. Kan du ladda fort idag? Jag hinner. Så hinner jag se. Rumpet. Ladda fort och hinner jag se. Hinner jag spinna Lucky Wheel för dig. Älskar jag. Rumpor. Fan. Det var bra den här videon. Exportera snabbt. Spara video. Nu funkar det. Nu ska det bli video här. Nu kommer clownvideon. Ska ladda upp. Clownvideon här då. Hoy soy. Soy, hop, hoy. ¿Todo bien? Ah, Diamond Casino. Ah, the Diamond Casino heist. Up DLC update. Det kommer bli nya business grejer och nya business grejer. Och så ny business kommer att bli i kasinot. Ny apartment eller någonting sånt där kommer att komma. Och så kommer det säkert flera garage också. Pitch. För det kommer komma flera bilar. Det kommer komma Mark 2-vapen. Ja. Det blir en kul update. Tidigt online. Det kommer på torsdag. Nu på torsdag nästa vecka. Torsdagen som kommer nu. Glubba. Så kommer updaten. Casino High DLC. Update. Glubba. Så vi får spännande att se vad som händer där. Glubba. Det kommer bli någon business. Glubba. Business inne i kasinot. Så det blir heist, så det blir Mark 2-vapen och det kommer att komma bilar och det kommer att komma
en ny, vad ska man, ny, ha en ny business som typ office eller något sådär, eller nightclubben. Kommer att bli. Så att det blir bra. Man får styra businessgrejer och där. I Katina också. Nya bilar kommer att komma också när det här tiden. Och nytt garage också. Så nära nu alltså. Nytt garage också. Så ni kommer komma. Vi kommer på en på den här casino heist. Inte haft det. Jag vet inte om det är DLC men mindre haft det. Haft det som bara. Så det är DLC. Download content. Download able content. Going back. Vi får stå. Så mycket lättare att göra så här. Så slår vi baseballträ på. Så slår vi baseballträ på. Bilar. Tar för lång tid. Jag har inte haft timme. Gubben. Så ni kommer... Jag har lagt ut på min Instagram. Tre av bilarna. Som kommer att komma på... Den här nya DLC. Tre nya bilar kommer att komma. Jag kan kolla här förresten. Jag ser namnet på dem. Den första bilen, en av bilarna här. Part of the Diamond Casino Heist. Exclusive store. Det är på det här. Så. Bort vid det här, vad heter det? Legendary Motorsports. Han som har Grotti 588 Vertidor. Kommer kosta över en miljon. Lampadati Romeo. Kommer kosta över en halv miljon. Och Progen 690S. Kommer kosta också en miljon. De tre bilarna som kommer. Tre av bilarna, jag vet om. Vet om de kommer att komma till. Den här kommer komma. Diamond, vad är det? Casino Heist update. De tre bilarna vet jag om att de kommer att komma. Ut på torsdag. Eller så här free roll. Alltså att de kommer varje vecka. Kanske jag sa att det kommer en bil varje vecka. De fortsätter med det, att det kommer en bil på torsdag. Så fortsätter de så här varje vecka. Lämna ut bilar. Ja, det är det som kommer hända på torsdag den 12 december. Casino Heist DLC.
Klumpa. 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 Great work. Great work. Oh, yeah. Oh, I'm gonna do this again. Klumpa. So, I did some comments. De trevina la emisión. Jag har mina kontakter. Kontakter, jag vet, får reda på saker på inom GTA Online. Alltså vad som kommer och sånt. Vad som kommer att komma åt. Kan få se Crops and Crocs nästa år. Som DLC, säkert. Jag pratar om det som ska komma. Näst ska det komma. Rumpa. Men det kommer inte. Det kommer nu Casino Heist update. Kommer nu till exempel. Det är den vanliga Festivus Price. Och det kommer även komma nya kläder. Nya kläder också. Kommer komma fler nya kläder också. Kläder och saker kommer att komma. Pitt och skor. Rump. Kolla. Det är kul att se. Vad Rockstar har hittat på. Det kommer bli massive updates. Massive updates. Liksom som nightclubben. Nice level typ. Sådär. Updated. Så. Då vet ni det. Vet ni det? Dålig bil. Tjena! Here for the magic touch. Skräpbil säger jag. 2-4. Bäst ni börjar tjäna pengar. Grinda pengar så mycket ni kan. Ni kommer att behöva minst. Sen kommer det här. Kommer att kolla det här. Penthouse. Jag säga. Inte penthouse men. Business. Office i. Typ. I kasinon kommer att kosta typ. Vad kan det bli? 3-4-5 miljoner. En 3-4 miljoner. Ska uppgradera till max. Uppgradera. Nu har de bästa uppgraderingarna. Och sen 4 miljoner. Säkert som det bästa med att blinda. Och farma pengar. Så det är bara att köra på. Passa på en double cash på Stunfrace och passa på en double cash på cell missions på MC Club och MC Business. Och Night Club Business. Cell missions är också en double cash på. Nice. Bösk. Jaha. Kit. Jag har 13 minuter. Kommer inte att räcka med 13 minuter. Kommer ligga under 10 miljoner. Vill jag inte ligga. Så är det bara. Jag ser att jag är nära banken här. Jag kan åka dit dock. Så vi kan åka hit då. Jag är nära banken. Vi kan åka hit då. Åka hit då, så löper det då. När jag ändå är här. När jag ändå är här kan jag slå upp en bankkommission. Ruppan står. Kira.
Arcade business. Arcade business. Arcade business. Arcade business. Y me update. Diamond Casino. High Steel Z. Arcade business. Arcade business. Arcade business. Rocket versus Insurgents. Nej. Klockan är 23:22. Ska jag sova? Vad gör du då? På fel håll. Ja, ni ska få jobba. Ni ska få börja jobba. Ska få jobba här. Flak cannon. Det är den där flak cannon. Se bara. Arcade business. Arcade business. Slåss. Arcade business. Och upp här så kommer arcade business. Som säljer arkadspel. Master. Penthouse. Någonting med business kommer jag att höra till. Man kan ha business i och heist i kasinot. Styra kasinot själv. Typ. Business case. Och så kommer fler garage också. Kommer att köpa fler properties. Jag kunde köpa typ 10 properties. Nu är det max 6 stycken man kan köpa. Det är inte bra. Jag har det fullt. Jag kan inte ha ingenting att trada in här. Mansions update har inte kommit som folk vill ha. Och det här är... Sea-based DLC. Det är Navy DLC, ja, det kommer jag. Pirates Run. Pirates Run. Det försvann den där videon. Ja. Pirates Run typ. Det får inte folk också. Det är det här. Satvillet. Fan. Vad var vapen där? Combat. Combat PD. PDB har vi. Vad gör du med mig? Vad går in och ta? Fan vad går Satan. TP nu. Vad går du då?
Kommer du ihåg? Ha! Lost slammer. Lost slammer. Fan, jag vill upp då! Upp då, gubbe, gubbe, då! Upp då, gubbe, upp då! Upp då! Fan! Tröv, gubbe, upp tröv. Fan, fort ska jag gå. Fort ska jag gå här. Kommer du då? Så här skjuter på mig. Gubbe, gubbe. Ja. Det är det här, ja. Jag har pistol, jag har kommit till dig. Jag har kommit till dig. Upps. Så kom här, in i hissen också. Nej, gör mig. Du behöver vara. Vad ser jag? Skjuta honom. Hör du, gubbe? Fan. Fan! Jag har ingen chans. Ni har ingen chans mot mig. Det är ingen idé i huvudet. Det är ingen idé i huvudet på mig, för ni har ingen chans. Rumpa. Varför står han där? Dansa lite. Dansa lite. No. Why? Du först. Fan, jag... Spricka. Nästa. Nästa, kom bara. Nästa. Kom fram här. Kom fram. Så. Rumpan, nästa. Nästa i magen. Skjuter i magen där. Kloppmage. Kloppfitt mage. Spring då. Släpp folk. Tiden går. Ut snart. Tiden går ut snart. Tiden går väldigt ut snart. No surprise. Fel vapen också! Jag får betala dig också av den här skott. Betala den här skott, Jonas. Betala den här skott också. Du får fel vapen också för dig. Fel vapen också för dig. Slösa bort den här skott, Jonas. Dyra skott, Jonas också. Slösa bort den. Slösa bort massa dyra skott i onödan. Skjut på ingenting! Satt gubbar, säger jag. Fel vapen också. Kom igen då, det springer gubbhuvud. Seg. Gubbhuvud, jävel. Okej, vapen. Hör jag vapen. Kan jag få ta i ammunitioner? Ögonen svider, ögonen svider, ögonen svider, ögonen svider. Så trött jag var. Ögonen rinner. Ögonen klirar, ögonen rinner, ögonen svider. Var med en hund idag. Jag är allergisk mot hundar. Allergisk mot hundar. Och har fort att springa. Run. Jag har stamina. Gubbar. Kom igen på gubbar. Kom då. Nästa gubbe. Next.
Try hard. Try hard. Bye bye. Well, that's one. Incredible. Oi, oi, oi. I don't see that. Oh, good. Spring. Bad guys. What are you doing? What are you doing? So, let's go. Fide. Non più. Non si fa. Devo schierarlo. Ma dopo che lui ha? Non so. Bad guys, what are you gonna do? What are you gonna do? I'm coming for you. You use a prison mark too. And blow them up. Springa dem. Sen är sprängda. Arcade business. Det ska spela med. Ska sälja skips som ska sälja arkadmaskiner också. Ja. Ska hålla reda på det här. Jag ska hålla koll på det här, jag håller er uppdaterade. Jag ska hålla er uppdaterade om... nya Casino Heist DLC-appen, allt det här. I keep you posted. Jag ska kolla här på Twitter här. Och så något mer här. Det är också att säga. Det är också att säga. Det ska jag så också att säga. Översätta här i svenska här. Så på engelska. Starta 12 december. Ah, det har jag på engelska. You will be tasked with breaching the vault and taking revenge on the Duggan family. And you will also open up your own arcade business as a front for your criminal activities. Där ska jag komma. Du ska ha revenge mot familjen Duggan. Och det är... Ja, revenge mot familjen Duggan här. Och vi får öppna upp eget arcade business. Det är alltså arkadmaskiner och grejer. För att... Sådär för att... Som cover-up sådär typ. Som go-cover. Cover med... Arcade business. Kiddos! Ja! Tar vi. Kom igen. Nice work. Your technicians are already breaking that down. Casino Heist. Diamond Casino Heist. New apartment. New office over here. Room. Ah, fan. Fan. She can feel it. Ah, see you later. Hey.
Pass. Look, pass. Vado dañando un poco. Me fui bien por ahí. Tenía que sentado. Cuando yo me pongo. Biscalzo for work with the Sheng family to influence the most secure building in all of Los Santos. One huge game packed operation. As a stool update, the Iskar Beta made family Sheng that infiltrated also casino to casino pit toss in the vault, toss in the bank valve at the casino circuit is looted. Iskar revenge mot det är så här, alltså det kommer bli som Doomsday Heist. Det blir setup and prep missions that shape your plan of attack. Multiple path of approach. Ja. Constantly changing security measures and dissing array of choices once inside. I thought. Vad är det då? Det är någon som lyfter för oss igen. Varför lyfter folk för? Man går in och förstör. In och förstör alltihopa. Man ska ha olika, liksom Doomsday Heist. Set up missions och prep missions som Doomsday Heist. Och olika ställen och så. Jag ska göra olika saker för att lura vakter och lura security och sånt där. Expect outcomes for you and your crew change on the fly as you deal with each new situation, leading to more choices. Need missions. The missions, or the new missions also. Like I said, the new missions also. Okay. Even if your best laid plans go sideways, you have the opportunity to keep the mission afloat without failing by shooting your way out with your remaining team lives, all allowing the heist to be highly replayable with new scenarios unfolding each time. They're going to be orbital. Ombitrader. Nya saker kommer att hända här hela tiden. I heisen kommer det att vara failare och sånt. Failare där. Det kommer att hända olika saker hela tiden. Så har det skillnad om att vara failare. Det är bara att köra om och så där. Och börja om och det. Heist crew leaders. Här står det, heist crew leaders will set up a new commercial venture as a front, a retro arcade business and
Here is where arcade business där ska man starta och hålla på. Restart och sånt där. Business här. Business grejer. Ja. Står det kvitt. I'll talk in English now. High Street Leaders will set up a new commercial venture as a front, a retro arcade business. And here is where the heist operations are staged and rehearsed while the business runs above. Below you will be hacking keypads or cracking wall doors, store equipment and getaway vehicles. Owners of existing businesses can add a master control terminal to handle all current operations. Det kommer att hända mycket i den här videosningen. Det kommer att hända mycket i den här. Rumpor. Han kliar. Rumpor. Så jag gjorde det på min Instagram och Facebook. Får ni läsa det här? Så kopierar allt det här och lägger upp. Så lägger upp det här på min Instagram här. Så får ni läsa för er själva. Läsa för er själva, det kommer mycket uppdateringar. Så vi får också vara med på uppdateringarna. Det kommer bli stor update. Vad är det då? Vad är det? Jag skulle ladda upp den här videon. Nu glömde jag det. Lägg upp videon. Kommer upp här. Kommer upp här. Lägg upp här på min Insta här. Åh, Simone! Simone! Simone. Fan, det är andra adventsdag. Fan, andra. Andra advent idag. Fort och fan då. Advent. Så det är andra advent idag för mig. Fan kan jag. Det är andra advent idag. Vad är rumpa? Det är andra advent idag fan kan jag. Och så lägger jag upp det andra videon. Det
Creo que la van a mejor. Está la venta. Llega a otra, mira. Joder. Joder, ¿cómo, cómo? Lo han picked. Ut. Där så ska jag lägga upp här på YouTube. Jag glömde lägga upp den här clown-videon. Lägg upp, lägg upp. Clown-videon. Jag ska upp där. Jag glömde att skriva beskrivning på den. Det är ingenting. Ladda upp Tumblr också, kanske jag kan göra. Twitter också. Det är nice. Okej. Okay. Ska jag ha något då? Session-biten, vi slipper det i hörs. Rumpa. Pitt. Jag åker till min nightclub och ser om jag kan sälja någonting. Och jag har sovit. Fan, sovit! Jag ska sova. Pitt, jag måste få sova också. Fan. Sova också. Bort då. Ögonen rinner och kliar. Så jag måste iväg imorgon och köpa Claritin. Timglas med dig. Fort, snappa fort. Timglas. Molly, Molly. Ja. Molly, jag saknar på dig. Molly och Molly. Snäppa fort dig, stegtagare. Molly, ska vi spela? Imorgon. Labda fortare av sig då. Där är den som kommer upp på DLC här. På DLC. På torsdag. Juice ska jag ha. Fan, juice. Jag har ju mango-juice här. Jag kommer att kissa på mig. Se mucho. Excelente. Hey, Satis Mully. Snappade 3 stycken Molly. Molly och Molly. Fick jag snabbt. Här får du mina fötter. Indra.
Här får du mina fötter. Passa på. Älskar tjejer som älskar fötter. Och vill leka med mina. Får de mina fötter? Jag har också. Fort fullt här. Pengar som är stack. Det fick pengar här. Det fick pengar att ta med sig. De upp med ett race. Och klirarna vidare. Varför äta för? Varför äta frukt när man kan dricka då? Lättare att dricka frukt än att äta. Så har jag guavajuice också. Spiller jag också! Tixarna spiller! Smart, spiller jag också. Dammit. Spiller också av mig. Stenväggar och allt. Det spiller på mig. Den går att hänga upp här. Ja. Jag ska hänga upp den här. Keeps. Jag ska hänga upp det här. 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 Jag ska hän
Jaha. Kolla. Desk. Desk bag. Ja, det är bra. Jag vill visa fram. Vi ses kvar hemma igen. Tja, pizza. Vad är det då? Fan, så mycket. Spela. Så kul att spela på sängen. Samma mycket pengar. Mycket pengar kan ni ha deras update. Nya update som kommer, kräver mycket pengar. Kräver mycket pengar. Kräver mycket pengar. Nya DLC. Festive surprise. Update. Där är det. Sen kommer det komma snö också. Till jul sen kommer det komma snö. Pissar. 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 Sakmikhet. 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 Vatten här. Rumpvatten. Mycket vatten här. Hoppas videon på fortfarande. Vad det här heter H2. Jag gick AFK en sån där. Jag bara fixade den. Jag fixade den helt. Spill nu. Skölja. Sen där jag sköra. Där jag sköra och säger nästa race. Nästa race. Ska jag sköra där. Åh, verkligen! Fortfarande mycket rist. Vi de feta pratar om nya. Rump. Tja. Klump. Kromfärg nog. Kromkarl. Chrome Crew Color. Det är roligt. Det kommer nya superbilar. Nya superbilar till Casino Island. Jag kan se ju! Keylap! Vi då får den vara. Verkligen! Jag märker vad videon har sänkt av dig. Så det blir spännande att se nya aktier. Jag lägger sig lite morsa. Får spela. Verkligen! Jag vill ha klär! Först är det julfesten. Det är julfesten jag jobbar först. Träffa min älskling. Hon får att vara så julfin. Jag tar kort med henne. Tomten är uppåt. Vad händer det då? Emma. Emma Maria. Emma Maria. Emma Maria.
Wow! Rumpikt. Vad snabbt ska jag göra? Stunt! För RP. Vad är Buffalo? Buffalo F. Provade Buffalo S. Ja. Här uppe. Rum. Det var den här. Bilen här. Och så bilen här. Hokus pokus. Vad är den här dagen? Plocka här över fast. Kolla om videon fortfarande på. Jag blir avslutning på videon. Är hon det? Ja, vi kan avsluta den här videon här då. Vi kan sova. Så god natt och jag.